liknar honom. Min far var en bitter illasinnad skithög. När jag äktade honom var han en fredad kämpe. Och ändå svek de honom. Varför? Gälda för mina bröders dödelse kommer tillbaka. Jag kan inte tillåta det. Jag kan inte tillåta att du river ner nu allt som jag byggt upp. Jag är icke min far! Det är tid nu.